Anders Engberg, därför tittar jag inte på Lotta på Liseberg. Ex-makarna Anders Engberg och Lotta Engberg har sedan länge gått skilda vägar, men är fortsatt nära vänner. Nu avslöjar Anders att han däremot inte följer Lotta på Liseberg. Det är inte ett prioprogram, säger han till Hänt. Anders Engberg, 72, och Lotta Engberg, 60, var ett av Dansbandssveriges mest omtyckta par i slutet av 80-talet och början av 90-talet. De gjorde succé med det gemensamma bandet Lotta Anders Engbergs orkester och fick döttrarna Amanda och Malin tillsammans. 1994 tog kärlekssagan slut och paret valde att gå skilda vägar. Idag har de 6 gemensamma barnbarn och har fortfarande kontakt och träffas vid släktkalas och liknande tillställningar. Vi har inte direkt samma umgänge, men vår relation är utmärkt i övrigt, har Anders tidigare sagt till Hänt. Anders Engberg och Lotta Engbergs kärleksliv idag, efter skilsmässan. Anders Engberg bor i Skara med kärleken Katarina, och Lotta har som bekant ingen mindre än Nyhetsmorgons alldeles egna Mikael, soldoktorn, Sandström, vid sin sida. I en tidigare intervju med Hänt berättade Anders att han ännu inte hade träffat Lottas nya kärlek, men att han var glad för hennes skull. Det är klart jag är glad, det är väl jättebra. Hon ska väl inte gå ensam och hänga. De verkar ha ett gott förhållande tycker jag. Jag har inte lagt näsan i blöt. Man hör från både nära och kära om vad som händer, sa Anders då. Anders sambo Katarina är däremot inte lika välkänd, utan håller sig långt bort från strålkastarnas ljus. Jag tror att hon tycker det är skönt att vara väldigt privat. Jag är ju också väldigt privat, det är ju ytterst sällan jag syns i media, har Anders tidigare förklarat. Anders Engberg om Lotta på Liseberg, man väljer sina program. Lotta förgyller som vanligt sommaren med Lotta på Liseberg, ett program som faktiskt firar 20-årsjubileum i år. När Hänt pratar med Anders berättar han att han inte har varit på plats på Liseberg i sommar. Nej, det har jag inte. Inte i år, det har inte varit tid, jag vette 17 om mina barn har varit där heller. Jag är osäker faktiskt, säger han och fortsätter. Det blir ju så när man inte har så mycket tid, så är det inte något som kanske prioriteras i första hand. Det har inte passat riktigt om jag säger så. För oss är det en bit att åka ner till Göteborg för det första, så då ska man kanske ha något annat ärende i kombo. Så det har inte blivit av helt enkelt. Jag har pysslat med annat. Tiden är för kort och vägen är för lång. Har du sett programmet på TV något? Det är väl inget prioprogram, jag kikar inte så mycket på vanlig TV, så kallad table och .tv. Jag tittar väl ganska mycket på HBO och Netflix. Man väljer sina program, det finns mycket att välja på, och bra grejer också.